Sidan Kursöversikt kan vara en bra hjälp för studenter för att kunna planera sina studier, eftersom att den listar alla publicerade uppgifter, bedömda quiz och bedömda diskussioner. Den är också en helt ovärderlig hjälp för mig som lärare för att säkerställa att jag har ställt in alla datum rätt och att jag har namngivit inlämningarna på ett tydligt sätt. Den här listan genereras automatiskt och det betyder att om det finns fel i listan så finns det felet också i uppgiften. Det är alltså en väldigt bra vana att titta igenom och försöka tänka att det här ska vara en lista som studenterna har nytta av. Här hittar jag flera problem. Delprov 4 har fått helt fel inlämningsdatum. Delprov 2 har två olika inlämningar och det var inte min mening. Den här uppgiften har en alldeles för otydlig rubrik. Det skulle bli mycket bättre om det framgick vad som ska lämnas in. Och här har jag glömt att lägga till ett inlämningsdatum. De flesta av problemen kan jag åtgärda genom att klicka på respektive länk i kursöversikten och sedan redigera i inställningarna. Vi börjar med det här datumet som skulle fixas. Jag redigerar och går längst ner. Och här skulle det såklart vara november. Så sparar jag det och tillbaka till kursöversikten. Redigera en rubrik kan jag också göra genom att klicka och så välja redigera. Och så sparar jag det. Och här på quizet hade jag lagt in ett till datum. Men det måste vara ett inlämningsdatum för att det ska bli rätt i listan. Så jag tar bara samma datum, kopierar det och så klistrar jag in samma sak i inlämningsdatumet och sparar det. När det då gäller delprov 2 så kan jag inte plocka bort en av inlämningarna direkt genom att klicka på en länk här i kursöversikten. Utan jag behöver gå till uppgifter i kursmenyn. Och det kan ju såklart vara knivigt att veta vilken som ska bort. Men jag vet att det är den som är i form av en diskussion som jag vill behålla. Så jag går till prickarna till höger om den andra inlämningen, klickar på prickarna och väljer att den ska tas bort. Nu börjar det se riktigt bra ut. Men innan jag klickar på studentens vy för att göra en sista dubbelkoll så skulle jag vilja redigera texten som står överst på sidan. Jag klickar på redigera-knappen. Och här vill jag ha en kurslänk. Så jag väljer infoga länk kurslänk. Och det jag vill ha länk till är till första modulen. Så. Och sen kan jag klicka på uppdatera. Och nu ska jag titta i studentens vy. Det ser ju väldigt tydligt ut. Lade du märke till att det var en omexamination som försvann? Och det är för att den inte är publicerad ännu. Däremot är tentan synlig i listan. Den har jag publicerat för jag vill ju att studenterna ska få tillgång till datum och tid. Men däremot så är den spärrad med datum för tillgänglighet så studenterna kommer ju inte åt att göra den ännu. Men nu känner jag mig nöjd med detta och jag känner mig trygg med att jag har en kursöversikt som gör det enklare för studenterna att planera sina studier.